Här i min blogg så har jag flera gånger gjort intervjuskådning. Välkommen nämligen Hasse Kvinnaböske Andersson. Välkommen till min blogg. Tack så mycket. Allt väl? Det är mycket bra. Det är jättebra. När du och jag pratade vid häromdagen inför den här intervjun så höll du på med att göra jullåtar. Hur känns det att göra det i augusti? Ja, det är ju lite svårt att sitta och kalla fram sån här julstämning och så. Jag skriver om att det knastrar och snön faller och det är kallt i november och sen faller snön i december och sådär. men man får ju lära sig det, va? För det ska ju vara klart då i jul eller fram på höstkanten ska det vara klart. Det är inte så att du tar fram tomteluvan och tomtedressen och sitter med den? På glöggen? Nej, det har jag inte gjort än så länge i alla fall. Är det så lång produktionstid för en skiva så att det börjar så här? Ja, speciellt ibland är det flera år. Den här Edvard Östen-plattan, den höll jag på med flera år. Samla material och sånt. Sen själva inspelningen går ganska fort. Men när man ska skriva och så tar det tid. Det gör det. Är det någon skillnad på produktionstiden idag med dagens teknik än för när du började för 30 år sedan? Ja, det är det. Nu är det mycket enklare allting. Nu kan man ju gå in och flytta grejer och sådär, va. Det kunde man inte förr. Då fick man möjligen klippa i de här banden och så, va. Men idag så flyttar man det digitalt, va. Så det är allting mycket enklare. Då är det kortare tid idag? Ja, det är det. Det borde det vara i alla fall. Jag har aldrig haft speciellt lång produktionstid, va. När vi gjorde mina plattor förr i världen på sonetter så spelade vi spelade in i princip direkt, va. Det tog kanske en vecka totalt för en platta med mix och allting, va. Så det har alltid gått undan. Enligt det researcharbetet jag har gjort för den här intervjun så har jag fått fram att du stod på scen första gången som 8-åring i din skola i Malmö. Stämmer detta? Ja, här på Moriska paviljongen i Malmö. Okej, men det var i alla fall Malmö. Ja, det var det. Vad minns du av det framträdandet? Det är ju det. Jag minns det mycket väl, va? För det var första gången som jag väckte känslor hos flickorna. Okej. Jag sjöng Living Doll på mitt eget språk, alltså det skulle ju vara engelska, va? Men det vet jag ju då att det inte var. Jag härmade Cliff Richard, va? Det var så här så att jag gick på en sån här gitarrkurs och sen så skulle de som hade gått kursen, de bästa, så skulle spela upp där på Moriskan, va? Och jag hade inte lärt mig något på kursen, men jag ska vara ärlig. Jag hade lärt mig stämma gitarren, va? Men jag kunde 3 ackord när jag kom dit och 3 när jag kom därifrån, va? Men jag lärde mig stämma gitarren och det var ju bra. Men jag spelade ju ändå så bra så jag fick vara med där och då spelade jag Living Doll, för jag hade fått den på en singelskiva. Och då du vet när konferensen sa nu kommer Hans Olle Andersson här och ska spela Living Doll, och då skrek töserna då som var 14-15 med Living Doll, så sprang de fram till scenen. Och det stärkte mig. Ja, du håller på fortfarande, så att jag menar. Ja, precis. Så det var näring till min artistiska ådra, kan man säga. Skriker flickorna lika mycket idag? Nej, inte riktigt samma. Idag är det mer lite de tittar på mig. Så jag blir ju fruktansvärt när ungdomarna står vid sidan om mig och vill bli fotograferade med mig, va? Och så tittar de på mig så här, Hasse, detta är stort, så. Då blir jag ju stolt. Ja, men det är kul. Ja, jag spelar ju på rockfestivalen i Svedala och festivalen i Helsingborg. Och då är det ju både äldre och yngre publik, va? Och det är fantastiskt. Jättekul. Så du firar ju 30 år i år som grammofonartist. Släppte singel 79. Ja. Hur känns det att varit med så länge? Det är ju lite blandade känslor, kan man säga. Det är det faktiskt, va? Dels är det ju kul att ha varit med så länge, va? Och det kommer fortfarande publik och titta på mig och så. Jag kan göra skivor och så. Men sen samtidigt så betyder det ju att man blir gammal, va? Och det är ju inte så jävla kul. Man har ju så mycket kvar, tycker man. När du var i Dalby nu lördag så du sa du att det finns en fördel med att bli gammal, det är att du har frikort på apoteket. Ja, precis. Det har jag fått, va? Och det är ju
det dyker upp sådana här små positiva överraskningar som man liksom inte har tänkt på. Nej. Och det är sånt som muntrar upp i mörkret. Precis. Som sagt 79 första skiva, men Kvinnaböske band bildades ju nästan 10 år tidigare. Ja, ungefär, det gjorde, ja. Varför tog det så lång tid innan? Nej, det var ju alltså Kvinnaböske band, det var första embryo Kvinnaböske band. Då spelade jag på KVS, sjukhus för förståndshandikapp barn. Och då skulle de ha vi hade pyjamasparty för dem en kväll där nere i parken. Och så gjorde vi så att jag ringde runt till alla gamla kompisar. Jag har ju spelat när jag var grabb. Alla som jag hade spelat med i olika popband och sådär. Och sen var det någon kille som jobbade, Mårten Mikro, som sen spelade med Kalle Pedal. Han jobbade också där. Så han kom ju där och spelade gitarr och min brorsa var med och sådär. Och sen så spelade vi där och det blev ett sånt 12-mannaband, va. Och det var ju riktigt tungt och häftigt. Så skulle vi ha ett namn, va. Så bodde jag i Kvinnaböske, så kallade jag det för Kvinnaböske Tramp Stamping Band. Okay. Och det var det första. Okay. Men det blev sen så när det blev riktigt Kvinnaböske band, då var det var ett par av de killarna som var med i sen, va. I det riktiga bandet, men det var inte hela det bandet. Alltså. Om man då ska sätta in genren i något fack så är det ju country som ni... Ja, country, det är lite blandat, va. Det är country och det är lite gammal rock'n'roll och det är lite folkmusik blandat i en salig öra, tycker jag. Jag har ju mer fioler och dragspel och det är lite... Ja, och jag är lite influerad av country och cajun och rock'n'roll och sådär. Så det är, jag vill inte fastna i någon sån här speciell genre. Och ibland blir jag ju insorterad bland visor och sådär. Okay. Så det är roligt. Det spelar inte så stor roll vad man kallar det. Det är lite sån allmusik på något sätt. Men om du ser er musik då, så har ni varit lite före tiden, för countrymusiken i USA har ju blivit mer rockigare, yngre som har kommit, och den har liksom blivit för att fler ska tycka om det, så att säga. Så då har ni varit lite före tiden egentligen då. Ja, det har ju blivit mer pop nu än vad det var innan, va, country. Och det är både på gott och ont, va. Jag gillar ju lite sån här storytelling country, alltså lite Tom T. Hall och sådär, när man berättar historier och sådär. Så. Det är jag tycker egentligen så gillar jag all slags musik, både den är ärlig och spelas med hjärtat. Det är viktigt att man menar det man gör, att man inte liksom försöker konstruera någonting bara för att det ska sälja skivor eller för att folk ska tycka om det. Man ska göra det som känns bra, och det som man vill göra. Det som komma från hjärtat. Ja, precis. 82 så erövrade du svenska folkets hjärta med att släppa en viss låt med Änglahund. Ja. Och jag förstår att den här låten satte ännu mer fart på din karriär. Men beskriv, hur var det när den här låten kom? Ja, det var så här så att jag hade en hund som hette Best, som en chow-chow. Och hon var fantastisk. Hon var en sån riktig, ville ha flocken samlad. Så hon gick aldrig och la sig förrän alla var hemma. Om jag var ute och spelade så satt hon vid grinden och väntade på mig. Och den kom inte igen från 5-tiden på morgonen. Då satt hon vid grinden och sen gick vi in tillsammans. Gick och la oss. Och det var ju fantastiskt. Liksom en riktig sån trotjänare var hon. Och så ville jag skriva en låt om henne, va? Men det blev så fruktansvärt sentimentalt och känsligt och sådär, så det blev inte bra. Och då, jag höll på med det, va. Sen så, samtidigt så kom jag till en plats som heter Kongeask. Jag spelade på en marknad. Och när jag gick av scenen där så satt han en gubbe och lutade mot en sån här tivoli-vagn som var scen. Så satt han en gubbe och så satt han och pratade med en liten hund. Och då stod jag och tittade på några frågor om man fick ta hunden med till himlen. Men de var jättekompisar, han och hans hund. Va? Det såg man ju. Och då stod jag och tittade på det och funderade. Så kallade de och så åkte vi. Va? Och jag pratade aldrig med honom, det var aldrig något sånt. Men sen när jag kom hem och satt mig och skulle skriva igen så kom jag att tänka på en gubben.
Och så skrev jag ihop hela sången. Jag tror inte mer än en halvtimme. Alltså. Så hela låten klar. Och så blev det en sån mega hit.